litet lasarett, ett mysigt sådär lokal landsortslasarett. Här har ni ett stort schabrak som heter Karolinska, tror jag. Där kan man inte gå ut och röka i köksingången, eller hur? Men i Lund kan man gå ut bakom lasarettet och stå och röka vid köksingången. Och nästa låt handlar just om det. Och den heter osökt... Bakom lasarettet! Bakom lasarettet, ja. Just det. Och det är Michael som kör igång det här.